Då är vi igång. Linköping som tränar om den första pucken. Det är väldigt tydligt där. Spelet måste upp. Här då kanske chansen kommer. Stefan Mato. Då kan Linköping istället vända långa passningen här då. Törnqvist med bra fart, släpper in också. Och så en hakning. Och är den där pucken inne ens? Nej, vi har signal där, men en utvisning och straff har vi. Vi har en straff. Efter 3 och 11 av den andra perioden. Hoppa med anfallet. Backen, dessutom Gallo. Som är här och nu gör han mål! Flo! I en spelvänd Pääjärvi släpper för Eronen som har massor med folk i vägen och inte kan skjuta. Pääjärvi, Svensson, Pääjärvi, mycket... folk in på mål och då kommer 2-1. Magnus Pääjärvi med ytterligare en fullträff. Mycket viktigt mål. Dahlén med bra fart. Kliver in med sig Emil Pettersson. Jag går omkull. Blir det av det här då? Ja, det blir en tvåa. Det blir en tvåa. Kunde det ha varit straff? Ingen sån reaktion från domarna i alla fall. Elias Sjöström ut 2 minuter för en tripping. Och en skrubba är det ju som ju... Stänger ner det där här. Här och vad fint spelat och då kommer kvitteringen! Och det är stjärnorna som levererar. Emil Pettersson till Anton Lander. Och Landers kolossala poängform. Ja, den fortsätter. När Kristoffer Ehn kliver in framför Svensson, två rejäla presser där. Hemma publiken vill ha utvisning, får det inte när en går omkull. Gylland, ja, lyfter ner för offensiv tekning. Men Landers ska in på Vilmos Gallo. Agerat, här då, Törnqvist kommer långt. Och får inte till skottet. Nästa läge. Det blir pucken lös i stolpen. Nästa då. Får inte tag i den. Och det är en kalabalik där framför. Och signal till slut. Efter en jättemöjlighet. Marcus Hännikäinen. En målburen ur sitt läge. Och vi ska se vad Sjöqvist har för budskap. Arbetet längd i game. Är det så att Per Svensson lyfter bort målburen. Eller medvetet flyttar den. Han åker i alla fall ut 2 minuter. Kolla här. Hännikäinen i stolpen. Oj, där borde det kunna bli en utvisning. Den döms som kollision, krock. När Emil Pettersson och Little far ihop. Jakob Stenqvist, oj vad man åker och droppar och droppar. Linköping är med på noterna. Skottet här och på Brock Little. Och nu sticker han, men det får han väl inte göra, eller hur är det nu? Måste vi hålla koll på... Ja, det är så. Vi spelar vidare. Kommer skottet i mål!
Här kommer skottet i mål och då avgör Timrå som avgör. Falla fel på regelkunskapen. För där sticker jag Jakob Johansson under brinnande spel. Och Anton Wendin som avgör alltså. När Timrå fortsätter att vinna.